allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi titta på en sheet mask adventskalender och det här är 24 days of Christmask. Och den här är framtagen från Nobi, alltså en, det heter Nordic Beauty Import. Det är en nordisk, en finsk faktiskt, distributör. Och jag har fått den här utav dem. Jag är lite osäker på exakt vart den här kommer att säljas, men så fort jag vet så kommer jag och länka den här nedanför. Det är en liten sleeve som vi först och främst slänger iväg. Och i den här då så är det olika sheetmasker av olika slag, 24 stycken. Och jag är mycket taggad på vad som ska vara här i. Framförallt hur det ser ut på insidan. Åh, okej. Det här är typ bara, det är bara 24 stycken masker ilagda här. Så jag, det ser alltså ut så här. Vi vet att det finns många precis som jag som älskar sheetmaskar. Så vi kör en liten snabb genomgång på 24 days of Christmask. Jag älskar sheetmasks och jag älskar tanken på det. Jag har bara blivit lite lat sista åren och därför inte, eller sista åren, kanske sista året, och därför inte riktigt använder det så himla regelbundet, utan det är verkligen lite mer special occasion. Men vi får se, helt enkelt. Jag tänker att vi hoppar in och öppnar 24 days of Christmask. Och nu vet du vem jag är. Hej, hej, jag heter Margareta. Och så här år så öppnar jag över 100 adventskalendrar. Vi är en liten bit över hälften nu. Och jag är extremt taggad på att se vad de kommande dagarna ska innebära. För det kommer några riktigt roliga kalendrar. Men nu i alla fall så skiter vi det och öppnar 24. Och jag kommer bara ta en hela tiden. Jag ställer den så här. Och sen tar vi en. Den första är ifrån märket Tony Moly. Och det är deras Master Lab Intense Elastic Care Kollagen Sheet Mask. Den har kollagen som huvudsaklig ingrediens, står det. Och det är för elasticiteten i huden. Och den har då väldigt återfuktande properties. Jag gillar generellt Tony Moly. Det här, det är ju ett K-beauty-märke. Och sheetmasker generellt är ju otroligt stort i Asien och framförallt i Korea. Nu undrar jag att min frans släppte här, varför det. Det känns som att den flög åt fanders, om det ser roligt ut, jag ber om ursäkt. Så det är ju väldigt koreansk grej. Och det här är också gjort i Korea. Jag gillar Tony Moly jättemycket, men jag har inte testat den här. Så det blir spännande. Vi ska se här, jag vet inte om de ligger i ordning, så jag tar den lite längre ner. Sen har vi en ifrån Coco Star. Det är inte första gången vi ser Coco Stars sheet masks i en kalender. Det dyker faktiskt upp relativt ofta. Och det här är deras veganska eye sheet med hyaluronic, då för torr hud. Precis som tidigare då så är ju den här gjord i Korea. Och det står att det är 6 stycken olika hyaluronic acids. De flesta sheet maskerna kommer ju att återfukta. Det är liksom den huvudsakliga grejen som en sheet mask gör. Men spännande, 6 stycken olika hyaluronic acid. Sedan har vi en, det här är från Nobi då, som är Nordic Beauty Imports, deras egna märke som de har släppt väldigt nyligen. Jag har testat dem ett litet tag och wow. Nobi är då ett finskt varumärke. Så här står det då, alltså det är Nordic Beauty, Nobi. Och de har släppt rengöring, serum, kräm. Och det är väldigt fokuserat på att ha det nyttiga vi har i skogen här i Finland, Sverige och så vidare. Och taget det till hudvård. Det är ett otroligt intressant och fint varumärke. Och det här är Reviving Hydrogel Mask. Jag har en sån här sedan tidigare, men jag har faktiskt inte testat den. Den ligger uppe i mitt badrum faktiskt, att jag ska testa den nästa gång jag ska använda en sheet mask. Men jag har inte kommit dit än. Och det här är en hydrogel mask, så det är inte ett tygstycke, utan det är typ en gelé-grej. Kul med Nobi! Sen har vi också ifrån Tony Moly, som jag pratade om innan då. Det här är deras Master Lab Intense Hydrating, också då Hyaluronic Acid Sheet Mask. Highly Absorbing with Water Essence i. Dry skin, okej, problem, dry skin that lacks moisture. Vad var problemet på första? Sagging skin due to lacking elasticity. Spännande! Sen har vi också från Coco Star, och det är deras retinol happy mask. Och det här är alltså en retinolbaserad sheet mask. Och retinol vet ni vid det här laget är en vitamin A som hjälper till med jättemycket saker på huden, men framförallt mot, vad heter det?
det hjälper till mot cellförnyelsen och att man ska få bort ålderstecken helt enkelt, eller minska ålderstecken. Sen har vi ifrån Boo Green, det här tror jag är lite nytt för mig. Det är också ett K-beauty-märke förstår jag, alltså typ shitmaskar, typ alla i hela världen görs nästan i Korea för de är så otroligt superior på att göra dem. Men det här är en Royal Jelly Essence Mask som har som återfuktar, revitalize och nourishes, och det är då med honung i och kollagen, niacinamid. Very cute. Sen har vi också ifrån Coco Star har vi deras hand moisturizing pack. Och det är alltså en sån här mask som är för händerna. Så det är liksom två, vad ska man säga, två handskar typ med serum i som ska vara till händerna då. Jag har testat just de här förut tror jag. Jag tycker att det är lite nice, men sen har jag också svårt att sitta så här 20 minuter och bara, du vet, vänta ut tiden. Men en hand moisturizing mask. Sen har vi en Home Saloon Hair Pack, också ifrån Coco Star. Och det är alltså som en hårmask. Alltså det är som en sheetmask fast som ett hårmask som man sätter på som en liten, ja men tänk en liten sån här rain cap typ. Som en hårmask då. Nourishing hair mask that hydrates dry och damaged hair. Wear the mask on clean hair after shampooing. Tighten with a sticker, massage gently to enhance absorption. Leave on for 15 to 20 minutes. Rinse and remove and rinse with warm water. Så du använder den alltså som en traditionell hårmask. Kanske ska testa nästa gång jag är i badkaret. Nästa produkt är också en Tony Moly och det är en coconut mask sheet mask. Och det är en hydrating sheet mask. Det är det står också att det är en moisturizing och hydrating sheet mask. Sen har vi också från det där Boo Green som jag såg innan, ni vet honungsmasken. Det här är deras aloe vera essence mask som är mer fokus på att lugna huden samtidigt som den hjälper till att balansera den och återfukta huden. Sen har vi Coco Star vitamin mask och det här är då en sheet mask med grapefruit och lemon extract to boost moisture och gently caress the skin. Som sagt, de allra flesta sheet maskarna kommer återfukta eller ge lyster på något vis. Och vi är kanske på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bara. Får lägga på ett kol. Vi har en Master Lab från Tony Moly igen och det här är en sån här snail mucin, muklin, jag vet inte hur man säger det men du vet, snigelslem är ju så himla omtalat just nu och det här är då Tony Molys snigelslem sheet mask som ska reparera huden och bygga upp den, stärka den. Ifrån samma märke har vi också deras vitamin C mask. Och den är till för dull skin. Jag vet också vitamin C hjälper mot hyperpigmenteringar, lyster och så vidare. De här generellt tycker jag ser jävligt nice ut ifrån Tony Moly. Jag har aldrig sett dem innan. Sen har vi en till ifrån Nobi då som är deras egna märke. Och det här är deras mikrobiom balancing sheet mask. Och det här Forest Elixir grejen är otroligt intressant. Om ni läser på lite om märket så ser ni det. Jag skulle kunna göra någon typ av content med den här typen av serie också. För att jag har ju testat dem ett tag och de är så himla trevliga. Och som sagt, det här Forest Elixiret jobbar jättemycket med mikrobiomet i huden. Att återställa och balansera det vi redan har. Liksom. Och de är också så himla fina. Very exciting for us. Sen har vi Bakuchiol Happy Mask från Coco Star. Och Bakuchiol är ju en... Många brukar säga att det är naturligt retinol, men det är väl någonting som finns naturligt då som man har lyckats trycka in i masker och serum och så. Som ska ge effekterna av retinol utan bieffekterna. Sen har vi en också från Boo Green, deras Firming Collagen Essence Mask. Och de här är ju återigen, alla är ju typ gjorda i Korea. Jag gissar att de här från Nobi inte är det. Varför det? Jo, de är såklart gjorda där. Väldigt spännande, jag är inte chockad alls. Som sagt, koreanerna är ju superior på sheetmaskar. Men det här är alltså en firming sheetmask. Shit, vi har så många kvar. Jag får nog lägga på ett kol hörni. Sen har vi Premium Gold Foil Triple Layer Mask.
Det är alltså guldfoil överst och sen är det en moisture matrix och sen är det en tencel sheet. Den här är alltså guldig. Premium guldfoil. Spännande. Sen har vi foot moisture mask ifrån Coco Star. Det är alltså såna här, du vet, som masker man sätter på fötterna, precis som de med händerna. Så sätter man dem då på fötterna och låter dem vara på en stund. Mina fötter börjar bli så torra nu när det är kallt ute. Så det här är definitivt någonting för magisen. Och man ska ha dem på i 20 minuter. Man kan ha max storlek 43 för att de ska sitta bra. Jag har 42,5 så det är bra. Sen har vi Fresh to Go ifrån Tony Moly och det är deras avokado sheet mask. Nourishing, återfuktande. Den här har jag faktiskt använt förut. Den är rik och härlig utan att vara för oljig. Sen har vi också en Coco Star kollagenmask. De här är ju helt veganska. Och det är bra, tänker jag, att de skriver ut det när det är kollagen och sånt. För det, kollagen är ju inte naturligt veganskt liksom. Eller obviously så finns det ju botanical kollagen, men ofta när man pratar om kollagen så är det från ko eller gris eller så. Just for preference. Sen har vi en slice mask sheet. Strawberry. Det är, jag vet inte riktigt vad det här betyder. 6 stycken slice mask, små engångsmasker. Alltså man sätter säkert en liten bit här och lite bitar och så. Den här har inte jag testat, den ser väldigt snygg ut. Very excited about. Det är alltså 6 stycken små masker här i. Sen är det från Lululemon. Det här är deras balance. Det här är ett japanskt märke som jag tycker jättemycket om. Det här är den balanserade serien, men de har också små, ni vet, sådana här multipack som kommer som en kartong. Man kan ta upp dem och använda varje dag. Många, speciellt i Korea och så, och i Japan, obviously. Så använder de sheetmask som en del av sin hudvårdsrutin. Så du har alltid på en liten sheetmask morgon eller kväll liksom. Och den här som heter Balance är faktiskt riktigt nice. Sen har vi en ifrån Nobi igen. Och det är deras Oat Wonder Hydrating Sheetmask. Och det här är de 3 som finns ifrån Nobi. Alltså vi har då Reviving Hydrogel. Vi har Oat som är både lugnande och återfuktande. Och sen har vi då den som jag höll upp förut lite längre. Där har vi den. Forest Elixir. Och de här är så fina tycker jag. Shit vad fina de är. Älskar. Och sist ut i den här lilla kalendern är Polyglomatic Acid Happy Mask. Och jag tror ju, jag har sagt det förut, att jag tror att de här polyglutamatic, jag kan inte uttala det, fan vilket svåra ord det är. Det tror jag är nästa ingrediens i hudvård. Vi ser det här överallt nu. Men de här är också då vad heter det? Återfuktande och lystergivande sheetmask. Och det, hörrni, är det som är den här 24 Days of Crisp Mask. Och det är en hel del kalendrar. Jag kommer inte klippa in de här för att det är svårt att få någon ordentlig bild. Men ni kan få snabb genomgången. Polyglutamatic Mask, Oat Mask, Cooling Care, Forest Elixir, Lululun, den här Slice Sheet Masken med Mini Sheet Masken, Kollagen Masken, Fotmask, Guld Premium, Firming, Bacuchiol, Snail Masken, Vitamin C, Vitaminer, Hydrating och Lugnande, Nourishing och lugnande och återfuktande. Coconut sheet mask. Ett hair pack, typ lite som en, alltså, hårmask helt enkelt. Moisture hand mask. Retinol mask. Kollagen sheet mask. Hyaluronic acid mask. Hyaluronic från Coco Star. Och avokadon ifrån Tony Moly. Och här har vi sheet maskar, vill jag verkligen säga. Det var allt jag har att säga om 24 Days of Crisp Mask. Och jag ser också här för fan att man hade kunnat öppna den här på sidan och dragit ut dem. Alltså ser ni, jag kan göra så här. Ska visa er. Ah, ja, det är mina naglar. Det här var nog lättare när det var grejer här i. Man kan liksom, ja, ah, jag ska visa er, vänta. Ja, ah, jag gör det inte så bra nu tydligen. Men här ser ni att jag hade kunnat ta den här öppen och så hade man kunnat dra ut den. Det var ju jättegulligt och här öppnar jag den som en orangutang.
Herregud. Jättesöt liten kitmask adventskalender om man är sugen på kitmaskar. Och många av de här märkena är märkena som jag tycker gör supertrevliga och bra kitmaskar. Tack så jättemycket Nobi för att jag fick den här. Och tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video.